Kafferast i kunskapsfabriken. Plötsligt händer det. Nu kommer det 100:e avsnittet av NSPO:s podd. Mer än 120 gäster. Människor med egna erfarenheter av psykisk ohälsa som engagerat sig för att förbättra vården, omsorgen och samhället. Politiker, forskare, experter och konstnärer som resonerat kring återhämtning och egenmakt, stigma och diskriminering och såklart brukarinflytande. Vår podd har blivit en plats för ett brett samtal om människors olika kunskaper om psykisk hälsa och om hur de kunskaperna kan bidra till att göra livet och världen bättre. Kafferast i kunskapsfabriken. Finns där poddar finns.